Tessie, får jag bollen då? Jag vill inte stå där nere, för att det är där som syns ögonsten, den bilen. Åh nej, det är fint att stå där. Jag vill inte att det ska bli någon rete på den, men vi vill inte vem som helst. Han har ju lämnat in den, vet han, det är ju dyra poleringar och sånt. Du skulle sett om när jag backade in, hade sönder bakänden på hans bil. En buckla? Nej, jag gjorde sönder hela dörren, bakdörren. Lyktorna gick och allting. Han började gråta, våran Göran. Nej. Ja, han höll på att sparka sönder sin fot också på köpet. Jag tror vi tänkte säga, ska jag göra så lika bra att göra igen. Ja, precis. Och det var hemma hos Kai jag körde sönder. Det är så förtvivlad. Ja, men det la sig rätt snabbt så sett. Han kamla katte sparkar. Och räcket gick hemma hos mig. Ett järnräcke. Men jag sa till Freja. Och han puttade bollen till det gamla. Jag har inget om. Jag har svetsat det och så har jag det. Är det elsvets? Jag har både elsvets och det var lätt så. Hålla bara några månader efteråt när de tog i hela brevbordet. Men det är inte Freja. Det är inte Freja. Jo, men de har redan ringt och frågat varför jag inte har begärt ersättningen. Jag tror jag vill vänta tills kärlen har gått i marken så att de vet att ta till sig. Så vet jag. Jag vill inte ha dit någon grävmaskin som gräver sönder kablar och annat. Jag har el där runt om. Han är smart ändå. Vill du ha en sån? Ja, det är en sån han körde sönder. Ja, men han gillar när folk gör... Men de fick ju sätta dit en gammal där provisorisk som jag har gjort. Men jag ska... Det ska... Länsförsäkringen ska betala en sån. Den når inte. Jag köpte en sån i Gärna för en del. Den når inte. Kaj, kan du sätta rostfritt också? Nej. Nej, det är svårt. Det är svårt. Ja. Jag gick ut till skolan, vi svetsade det med rostfritt. Ja, farsan har svetsat rostfritt. Jag har svetsat till rostfritt. Det blir mycket giftigt. Jag har gjort det på gubben. Ja, det är inte rostfritt. Jo, en del är det rostfritt. Huvudet är en del av rostfritt. Det går att svetsa med vanlig svets, men man ska kunna mycket om det ska vara säkert och så. Ja, men jag vet, men gör man det rostfritt så... Det blir ju giftigt, man ska ha särskilt massa, för det är giftigt att göra det. Nej. Jo, det är det. Rostfritt blir det ånga, eller röken som blir, den är giftig visst. Det är galvat som är väldigt farligt, det är giftigt. Det kanske är det du tänker. Ja, det är galvaniserat alltså. Ja, men det är givet sig rostfritt också. Men det är galvat du tänker. Det, så det är farligt att svetsa. Men det går ju svetsa som vanligt i det. Men det blir ju giftiga gaser. Ja, det går att svetsa med en vanlig elsvets, men det blir inte bra alltså. Det håller inget, men farsan har ju svetsat till, vad heter det, till eldtunna gjorde utomhus va? Det lossar ju efter ett tag och så. Jag bara tänkte... Jävlar, det var roligt. Det är din träning för dagen. Jag delade på en gasbis. Så då, men då fick ju alla benen till ju ena sidan, så den haltar nu då. Ja, om man ska tacka på några...